Hej, jag heter Lasse Forsett, vd för Manpower Group i Sverige. Varje kvartal gör Manpower Group en så kallad arbetsmarknadsbarometer. Där frågar vi anställda om deras anställningsplaner nästkommande kvartal. Det vill säga vi tittar framåt in i nästa kvartal där många andra undersökningar tittar bakåt. I Sverige frågar vi så många som 750 företag om deras anställningsplaner nästkommande kvartal. Resultatet i Sverige är att 10% av dem vi har frågat har för avsikt att nyanställa. 6% har för avsikt att minska sin personalstyrka. Så jag ser fortfarande en positiv trend i Sverige som följer resultatet från föregående kvartal. Vilka områden och geografier är det då jobben finns? Vi ser att jobben finns i Skåne, Östra Götaland och i Mellansverige. Lite tuffare ser det just nu ut i Stockholm och i norra Sverige. Sen har vi också tittat på vilka branscher som man har för avsikt att nyanställa i. Och där ser vi att det finns finans, energisektorn och sist men inte minst den offentliga sektorn som har för avsikt att nyanställa. Där man tänker att minska personalstyrkan är tillverkning, gruvnäring, hotell och restaurang. Vi gör också den här undersökningen i 42 länder. Och hur ser då det resultatet ut? Taiwan, Indien och även USA har en väldigt positiv trend. Kina lite mer försiktigt. Och det som då som jag tycker är väldigt positivt, också en trend från föregående kvartal, det är att Europa nu börjar vakna till. Det finns många mer detaljer att hitta kring den här undersökningen. Den hittar ni på manpowergroup.se. Och jobben finns i våra varumärken Manpower och Experis. Välkomna att se mer om undersökningen hos oss.